Okej, nu är jag så här backstage. Ska göra min stora entré. Häng med. Är du Thorfinn Jarl? Ditt svar! Ditt svar! Svara! Svara mig nu! Frasse, är du Thorfinn? Va? Frasse, du kan inte hålla i kameran när du gör entré. Men alltså, jag såg ju det här med bloggen alltså. Jo, och jag sa att, att du inte ska filma under repetitionerna. Men hur ska de annars veta hur det går till liksom? Det är många som vill veta hur man gör som skådis. Jo, men det blir... Du... Är du Thorfinn Jarl? Svara mig. Svara nu. Frasse, ärligt talat. Den här vikingakvinnan, hon kommer in... Vad sa du? Hon... Den här vikingakvinnan som du spelar, den här budbäraren. Jag spelar ingen vikingakvinna. Jag är viking, jag är vikingaman. Vad pratar du om? Nej, du är kvinna, det är därför vi har den här peruken som du... Va, är det därför jag har långt hår? Ja. Va? Alltså, Begotte, det här sa inte du till mig när vi skrev kontrakt. Jag heter fortfarande Poletti och... Alltså... Okej, men jag är... Det spelar ingen roll, jag är ju vikingaman, det ser väl vem som helst. Ja, fast jag vill att du ska vara vikingakvinna och det är det som är din uppgift. Och det är det nej, jag kommer inte spela någon jävla brud. Glöm det. Tror du någon kommer tro på det eller? Kommer jag in och bara, är du Thorfinn Jarl? Ja. Tror du att de kommer tro att det är någon brud då eller? Du har... jag tycker, det är därför jag frågade dig, för jag tycker du har en ganska fin ljus röst. Och det är därför jag tänker att det skulle vara bra. Och, men, en fin ljus... Ja, men Frasse, vi kan prata om det här efter repetitionen. Nej, nu, då vill jag ha en annan peruk alltså. Nej, det blir den där peruken. Ska Lena sitta där och kolla på mig och tro att jag är en jävla brud? Hur fan ska jag då få till det liksom? Lena vem? Lena Ändre! Det är ju därför jag är här. Men alltså, vad har hon med det här att göra? Hon jobbar ju på Dramat, hon kommer ju se mig. Är du Thorfinn Jarl? Nej, jag spelar ingen jävla brud. Glöm det alltså. Glöm det. Det är fan ingen som kommer tro på det. Ja, men då gör vi så här. Att då får du gå och prata med ensemblechefen. Och sen så kanske du får gå helt enkelt. Antingen spelar du kvinna eller så får du gå. Gå. Alltså då får du sluta här. Då blir det inget Dramaten för dig. Då blir det Nej, men vänta nu. Nej, så ska vi inte göra. Men grejen är vi kan väl kompromissa lite. Jag kan repa som tjej och sen när det är premiär så spelar jag man. Va? Det här är inget roligt. Det här är... Alltså, så här gör vi, Frasse. Att vi repar som... Du repar som kvinna. Och sen ser vi vad som händer. Okej. Okay. Det är jävligt varmt i de här kläderna också, bara så du vet. Kommer spela man. Glöm det där alltså.